46. En Bolkasses rakt ut. Bollens höjd över marken i meter efter tiden x sekunder bestäms av funktionen som ni ser här. Vi skulle väl bestämma h av 0,5. Då har vi 9 multiplicerar med 0,5. Subtraherar med 5 multiplicerar med 0,5. Upphöjt till 2. Adderar med 1,5. Om ni vill sätta in den i er miniräknare så har vi 9 multiplicerar med 0,5. Subtraherar med 5 multiplicerar med 0,5 upphöjt till 2. Plus 1,5. Det fick jag 4,75. Meter. Och sen B. Visa en algebraisk beräkning av bollens högsta höjd över marken. Så vi måste först sätta in den här till 0. Noll ställe. Så har jag 9x minus 5x upphöjt till 2. Det är 15. 1,5 menar jag lika med 0. Jag gör jag i ordning. Negativ 5x upphöjt till 2 plus 9x adderar med 1,5 är lika med 0. Så att jag dividerar båda led med negativ 5 så får jag x upphöjt till 2 adderar med 1,8. Nej, subtraherar med. Förlåt. Subtraherar med 1,8 och sen subtraherar jag x då. 0,3 är lika med 0. Den som vi är intresserad är p-värde. Så har vi x är lika med en negativ 1,8. Oj, förlåt. Vad tänker jag på nu? Negativ 1,8. Dividerar med 2. Så har vi 0,9. Varför är det den som vi tänker så? Därför att om vi tänker på så, här är det högsta punkten och den hittar man symmetrilinje. Och vi skulle beräkning av bollens högsta höjd över marken, alltså y-värde som vi ska titta, eller h av x, högsta. Nu när vi vet vad det är x så har vi h av 0,9, är lika med, då har vi 9 multiplicerar med 0,9. Subtraherar med 5 multiplicerar med 0,9 i kvadrat. Adderar med 1,5. Så jag tittar där på min miniräknare. 9 multiplicerar med 0,9. Subtraherar med 5 multiplicerar med 0,9. Upphöjt till 2. Adderar med 1,5. Så fick jag 5,55 meter. Så efter 9 sekunder så har man nått den högsta höjden. 0,9 sekunder menade jag.